Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en första intryck och wear test på Lumines senaste foundation släpp. Det här är Lumines nya Stay Weightless Foundation. Jag har tidigare gjort en full recension på alla Lumines foundations. Så om ni vill se någon typ av recension på dem, och det är fulla recensioner, så är de här nere också. Jag lämnar dem i en liten beskrivning där nere. Vi ska alltså testa den här idag. Det är ett av deras senaste släpp. Jag ska prata om lite andra nyheter från Lumen är med, som jag har beställt hem, bland annat deras nya highlighter och lite läppprodukter och så. Men nu ska vi fokusera på foundationen. Först och främst då så ska ni ju givetvis få lite information, och den här informationen är från kix.se. Jag bara tog fram den första träffen. Det här är alltså en foundation som är vårdande, flytande, medeltecknande. Den har en långvarig och silkesmatt finish. Så att tänk lite natural finish, inte jättemycket glow, inte jättematt. Som ger en second skin känsla. Den har massa antioxidanter, SPF 30 som skyddar både mot UVA och UVB. Den är oparfumerad, passar perfekt för känslig hud. Den är vegansk, tillverkad i Finland och har en tub som är av återvunnen plast. Och då gillar jag att allt, då gissar jag att allt är återvunnen förutom själva pumpen. Det brukar oftast vara så att de delarna är svåra att återvinna helt enkelt. Det är lite vad den står för. Det står att den går att bygga upp, att man kan lägga den i lager för mer täckning. Den här kostar 209 kronor. Lite dyrare än tidigare, men det går bra. Ofta så finns det något typ av erbjudande på Lumina. 30%, 25%, 20%. Så jag köpte den faktiskt när det var 20%. Med det sagt så har Lumen också gjort någonting med den här foundation som de inte har gjort tidigare. Och det är att de har utvecklat sitt färgval. De har gått upp till 10 färger där det finns i alla fall en drös mörkare färger än vad de har gjort tidigare. Jag har inte hunnit se färgerna i verkligheten än för att jag beställde på nätet. Ni vet corona, jag rör absolut inga testers i butik etc. Och ja, jag vet inte exakt hur det ser ut, så har ni några åsikter att ha sett de mörkare färgerna, speciellt om du är mörkare själv, let us know down below, för att jag tycker att det är kul att Lumina tar emot sig kritiken. Vi ska bara se om de har gjort det bra också, vilket jag hoppas verkligen och tror, för ni vet att jag tycker väldigt väldigt mycket om Lumina. Okej, som ni ser här nu då så har jag swatchat lite Lumina foundations och de kan variera ganska kraftigt. Först och främst så har jag den nya då som jag håller på med idag, Stay Weightless Foundation. Det är i nummer 1 light. Sedan är det Matte Control Foundation i 1 klassisk beige. Sedan har jag Blur Longwear Foundation också i klassisk beige. De varierar väldigt mycket. Sedan är det Lumines CC Cream och det är light. Och sedan längst ut så är det Lumines Natural Glow i fair, som faktiskt är mörkast av dem. Som ni ser varierar de ganska tydligt ifrån neutral till rosa undertoner. Så bara för att man är ett i en av dem så är man inte det i alla. Men jag kan rocka alla de här färgerna relativt bra. Så här ser färgerna ut alltså. Nu kör vi i alla fall igång. Jag har redan primat mitt ansikte med ingen primer. Jag har gjort en dagkräm ifrån Skintology och solskydd ifrån Glossier. Det har varit min standard i rätt länge. Jag tycker jättemycket trevliga produkter, så jag har ingen primer på huden, men jag har de två produkterna då. Solskydd är A och O. Jag tänkte att vi skulle applicera med en beauty blender. Det här är beauty blender Amethyst. Det är en av mina favoriter. Och jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag vet inte vad jag ska säga, jag har den i färgen 01 light. Den har en pump och den här squeeze-tuben som jag tycker mycket om. Åh, färgen ser perfekt ut. Det där är två fulla pump. Jag börjar där så ska vi se. Färgen ser ut att vara perfekt för mig, nummer 1. Förut har jag haft den lite för ljus i vissa. Ni vet att jag blandade färgerna lite när jag gjorde min fulla recension på Lumina Foundation för att ni skulle få en bättre bild av allihopa. Vi börjar där i alla fall då. Och sen så tar jag min rumpa på beautyblendern. Vi har ju också lite andra produkter att testa ifrån Lumina idag, som jag tänker att vi slänger in nu när vi ändå ska göra ett wear test. Bland annat då den nya Natural Glow highlighten. Låt oss se, jag skulle behöva en liten spegel kanske. Oj då, den är mycket, eller oj då, det är någonting bra. Den är mycket mer lystergivande än vad jag trodde att den skulle vara. Alltså jag har mycket mer glow i huden. Om ni undrar varför ljuset ändras lite så är det solen som kommer och går. Mycket mer lyster än vad jag tyckte att jag läste att den skulle vara. Den ser ut att ha ganska fin täckning. Som sagt, två pumpar är inte jättemycket foundation, alltså jättemycket produkt liksom. Då kommer foundationen räcka skitlänge om man bara använder två pumpar liksom. Fin färg på mig, spreadar väldigt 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 långt. Påminner mig ganska mycket i finishen som Blur gör.
Alltså deras andra foundation, Blur, påminner den här mig väldigt mycket om. Vi ska givetvis få se närbild och sådär sen. Det är så konstigt att komma in i det här nu när jag har spelat in så mycket adventskalender i så många veckor och komma in i filmandet igen, men det ska nog gå bra. Alltså det här vanliga filmandet. Jag har en jättefina här och ett munsår, så vi får verkligen se hur den ser ut. Färgen är ju jättefin, finishen är också jättefin. Den bländar lätt, svampen suger inte in massa produkt. I think I like it. Ni ska få se hur den ser ut på lite närmare håll. Och med lite närmare så menar jag givetvis right up my face. Så här ser den alltså ut, 2 pump, det är faktiskt ganska lite foundation för att vara mig. Jag gillar annars att kaka på det lite grann, men jag försöker att dra ner på det lite också, i alla fall till vardags då, säger jag med världens cut crease. Om ni undrar vad jag har på ögonen, för det brukar alltid komma frågor, så är det, nu ska vi se här, Natasha Denona's Bronze Palette. Finns säkert en liten tutorial på Instagram, eller så kommer det. Men wow, jättefin finish, ni ser att den har ganska mycket lyster i sig. Den kanske torkar ner lite grann, vi ska såklart se om det är det den gör. Jag har inte lagt upp under ögat och jag har inte lagt så jättemycket i T-zonen, för jag tänkte att jag skulle lägga lite concealer där då. Men den ser superfin ut tycker jag, älskar finishen, om den sitter så här fint hela dagen, då har vi en ding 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 vinnare. Så är det. Jag tänker att jag applicerar resten av sminket som jag hade tänkt ha på ansiktet. Det här är alltså Lumines Blur Concealer. Jag pratar mer om de här produkterna i den fulla recensionen på Lumine. Det kommer mer Lumine content. Jag tänkte jag skulle göra ett full recension på hela märket och så, om ni skulle tycka att det var roligt. Men oavsett så lägger jag på lite concealer nu. Jag hittade inte mitt Lumine puder, så jag har ett Isadora puder. Jag tänkte använda min krämbronzer från Fenty Beauty. Den här tänker jag att vi testar i slutet ihop. Och det är samma sak, läppprodukten ska ni också få se, för det är också ifrån Lumine. Men jag placerar allt det här och så får ni se hur det ser ut. Okej, nu är basen på som den borde vara. Nu ska vi testa den här highlighten, den är väl säkert seglad på något sätt. Där har vi plast. Då ska vi se, lilla highlighter, den ser skitfin ut. Jag tar en helt ren liten pensel. Jättefin. Jag kliar mig lite här. Den är ganska kall och ganska ljus. Den är ljus på mig med. Kolla skillnaden då, ni ser ändå jag har mycket lyster kvar från foundationen. Jag har nästan inte satt ner ansiktet någonting, och kolla skillnaden. Oj oj. Den här är så fin, det här är verkligen inget glitter eller skimmer så, utan det här är bara lyster liksom. Super super fint lyster verkligen. Jättehärligt, jag ska se hur den ser ut sen när allting liksom är färdigt. Sen har jag fått de här hemskickade, de här har jag inte köpt själv. Men det blir perfekt, det här är Lumines nya Lumines Moisture Lip Color. Jag har fått den i 4 stycken färger. Jag tror att den här färgen blir bra till det här, och det är alltså ett läppglans kan man väl säga. Alltså ett väldigt pigmenterat sånt. Oj vad fint. Oj vad fint. Jättefin färg. Inte kladdigt. Ganska tjockt så att det blir inte det här. Det störs inte heller. Väldigt väldigt skön, alltså konsistens. Superfin jämn färg. Tycker jättemycket om den här färgen till den här looken också. Jag tror att det här blir skitbra. Men nu ska ni få se en close up igen hur hela sminket ser ut. Och sen, förresten, jag ska göra någonting bara för att jag känner mig lite pudrig ändå. Det här är Max Fix Plus, och det är inget setting spray utan det är ju mer fuktspray. Så jag kör bara ett på mitten typ, alltså jag har mest pudrat ni vet här och på näsan. Nu har jag en liten mascarafläck mitt på näsan och precis här under. När allting har torkat sen och är färdigt så kommer jag bara slå bort dem lite, så de behöver ni inte tänka på. Men låt oss se hur allting ser ut. Oh wow, jag älskar den här läppfärgen, den var så himla fin. Men, jättefin bas verkligen, jag har ingenting egentligen att klaga på. Allt ser jättebra ut. Om den här håller bra så kan det här bli en helt ny vinnare alltså. Jag gillar som sagt Lumines foundation överlag, men jag tror att det här kan bli riktigt riktigt bra. Om jag får säga det själv.
Okej då, nu är klockan, jag har ingen aning. Nu ska vi se, klockan är, vi kan väl säga 12:30. Blir en bra check-in tid. Jag ska åka och jobba vid klockan 15. Och sen kommer ni få se hur allting ser ut när jag kommer hem. Det blir oftast runt klockan 9. Jag är hemma, jag har käkat etc. Så att jag har lite energi till att filma. Så kommer ni få se hur allt det här ser ut på ansiktet. Jag hoppas att den kommer hålla bra. Jag tror det. Jag hoppas verkligen det. För det ser så nice ut hittills. Så taggad. Så låt oss göra upp till bevis med Luminous Stay Weightless Foundation. Jag glömde helt bort att jag gjorde ett wear test idag. Klockan är efter 11. Jag har haft den här foundationen på mig, jag vet inte hur länge. Väldigt, väldigt länge. Och jag har inte varit det minsta försiktig. Jag har suttit nu i över 2 timmar och liveat. Jag kom på det precis när jag startade liven att holy shit, jag har gjort det. Jag har gjort ett wear test idag. Vi ska prata framförallt då om Stay Weightless Foundation ifrån Lumine. Nu vill jag säga då att den här foundationen har varit på jag vet inte hur många timmar. Jag har liveat, jag har jobbat, jag har gått hem. Jag har inte varit det minsta försiktig. Det jag kan säga är på några ställen där jag har typ finne, lite torrfläckar och så, och på näsan så har det skavts av en hel del och kakat ihop lite. Men överlag så sa jag och Fredrik precis det här att shit, jag får göra om det här workshopet imorgon. Och vi båda bara, fast det ser fan bra ut. Så jag måste ändå säga att jag måste dela med mig av det här. Nu ser jag fett sliten ut, jag har ingen BH, jag har sovtröja, jag har satt upp håret lite grann, inga fransar, ingenting. För jag hade som sagt helt glömt bort det. Men jag ska zooma in lite grann så får ni se hur det ser ut. Som sagt, med tanke på hur mycket den här har gått igenom, man brukar ändå naturligt bli lite mer försiktig när man kommer ihåg att man ska göra ett wear test, att man inte gnuggar sig på näsan och sånt, men det har jag gjort idag. Och jag har varit brutal mot den här stackars sminkningen, och som ni ser då, jag har tagit bort fransarna av det för länge sedan, innan liven. Älskade, nu har inte jag färgen här för att jag har haft den med mig idag, men det här är de andra färgerna jag avgudade läppfärgen. Fy fan vad fin och bekväm. Ska ni testa någonting nytt ifrån Lumine så är det definitivt de. Så himla fin. Älskar också highlight. Den sitter som ni ser fortfarande kvar jättefint på ansiktet. Men foundationen är jättefin. Verkligen jättefin. Nu vill inte jag se mig själv så här nära längre, så jag zoomar ut lite igen. Nej men så att jag måste säga att jag är lyrigt imponerad. Jag har inte touchat upp någonting, jag har inte fixat, jag har inte varit försiktig, ingenting. Och den sitter helt fantastiskt bra. Så om det är normal eller lite torrare, till och med lite oljigare tror jag, så kommer du att tycka om den här tror jag. Det här är en vinnare i min bok. Kanske en av de bättre ifrån Lumine. Jättekul när de släpper en ny foundation. Jag ser jättemycket fram emot att använda den här mer och bilda mig en större åsikt etc. Men jag tycker definitivt att det här är en jättetrevlig och en jätteimponerande foundation på väldigt många sätt. Så, jag hoppas att ni gillade den här videon. Sorry att det blev lite tjaskigt nu i slutet då. Produkterna är länkade nere under videon om ni är sugna på att handla någonting. Nu ska jag tvätta av det här sminket och gå och lägga mig, för jag är mycket trött. Tack så mycket för att ni tittade idag, ha det så fint. Hejdå!